Ja, den såg ni. Väldigt bra hur han liksom kickade åt sidan för mig hela tiden. Men när jag löste det efteråt, efter det här, så då ska jag säga att det ser mycket bättre ut. Ja, där kickade han inte någonting åt något håll. Så det var skönt att få det löst. Jag kände tidigare när jag har liksom cyklat och grejer, så har jag känt att han gärna vill slå tillbaks i mig. Och de sa det när jag köpte cykeln, att det inte fanns någon rebound på bakfjädringen. Men vad fan. Jo. Så jag justerade den lite grann bara, så vart det mycket bättre sen. Och sen när jag hade fixat klart det, så fokuserade jag på att fixa till lite fler hopp där nere i gropen som jag var idag. Och de klipporna kommer nu. Ja, och det var allt jag hann filma idag. Eller han och han. Men jag var inte ute så länge, jag var bara ute en timme ungefär, och mycket av den tiden vart att gräva. Men ja, jag ska väl ut och cykla lite stig snart igen. Jag tänkte jag skulle ta någon dag och fokusera lite grann på stretchningen först bara, för jag är fan trött i benen nu. Jag har kört lite sån här sitta 90 grader, jaktställning som, ja, ryska skithuset. Och det tar på benen. Men det verkar ge resultat i alla fall, så det är lite roligt och det får mig motiverad till att fortsätta med det också. Så, ja, men vi hörs i nästa video, vilket borde bli om en, ja, ett par dagar borde jag kunna fixa till en liten video till. Sen får vi se vad det blir för innehåll i den videon. Vi hörs! Hej!